Där, nu kan vi dra. Och sen vi bakom mig ett mission kvar. Det kan vi inte göra. This is our true treasure. The Constitution. Jag har en level kvar innan jag kan klippa den där. Jag kan hänga med på de här i alla fall. Det borde vi få plats på. Speciellt då det är... Fail Academy. Som det vänder. Mm. 244 S så får jag ta mig dit. Det är billigt. Ska vi se då. First Light, Cutlass, Ease, Marks, Windsword. Inte svart i Reekwater än. Everfall.
Kommer det där faction missions? Just, nästa blir ju då förmodligen Brightwood. Level 35, vad hade vi här då? Jag tror då Brightwood är lite snällare kanske än Cutlass Keys. Gets hit with mails from nowhere, retrieve or weaken. Har vi någon med bara raw damage? Constitution, vilken level? Det är 3, nu har vi tappat all. De är på samma nivå som den vi har. Primal Great Axe. Det ser bra ut. 24 strength. Men inga bra perks. Less threat critical damage. Inte så tokig den heller, men intelligence. Det är också värdelöst. Nej, vi gör så här. Equip. Det har strength 200. Light and heavy attacks reduce your active cooldowns med 2,1%. Fortifying Whirlwind. Whirlwind hits grants fortify on self, increasing damage absorption by 9.5% for 2 seconds, 10 stacks som mest. Det var ju rätt bra, men... jag vet inte om jag har Whirlwind. Det är 6. Men det är så jävla mycket bättre heller, det är ju det.
Nej, jag tror vi får avvakta det så efter 40. Nytt sånt där. En ny armor kanske man skulle kunna skaffa. Level 22, den är lite utdaterad nu. Se vad finns tillgängligt då. Strength 300. Någonting som är ungefär så. Det här. Alla. Jag är inte helt fel med svärd, men den är för full. Sträng. Harvesting luck. Nej. Stormen. Lite för dyr. Det var fan lite fattigt på lite delar med. Den där är inte dålig. 16 constitution of shame, 8.1% critical chance. 1000 däremot. En leveler, 9. Strength slash.
Constitution, intelligence. Ongoing healing. Se, alla quest ser ut spridda i Brightwood också. Det blev bara en jävla röra. Eller från tidigare questen. På bara städerna. Men hur kan det vara så dyrt? Distance cost. Det är vansinnigt. Så jävla mycket väger man inte heller. I och för sig, jag ska igenom Everfall också. Duty calls me to Brightwood, where strength is truly tested. Lead, nej, nej, men vänta nu. Brightwood, jo men det är där borta, men det kan vi inte göra. Jag har lite fall, men jag kan inte göra solo. Det kanske jag kan. Var försiktig. Ja, vi ska bara dra 8, så men det kanske jag kan göra. Det är helt omöjligt. Precis, det leder upp till Weaver's Fen. Vi behöver inte pinna än. Den här kommer jag inte glömma. Så fort vi blir 40 kommer vi göra den.
börjar få ont om potions. Det var ju 8 stycken till. Det är bara skräp. Sexistik. Nej, det känner man inte så sugen på att betala. Här då. Styck. Inte heller någonting man är sugen att betala. Temperance potion. Är det här för någonting roligt då? Men om vi köper en. Man kan väl köpa den där på 40 också. 320. Short time. Står inte hur mycket. Står bara hur länge. Okej. Infuse där TFM. 3 minuter så som behövs för det här då. Firecap Regions, det är ju simpelt. Det har man. Fire Modes, ännu enklare. Air Regions. Air Modes, det har man. Vatten har man. Hur är den där? Det är lite värre. Kanske har 2. Powerful. Earth Essence. Men den där blir refinad. Earth. Earth Essence. Earth Wisp. Det kommer behöva en jäkla massa Wisp om man ska gå den vägen. When you kill something, reduce all cooldowns by 5%. 5 sekunders cooldown, men fan, det är inte helt tokigt.
Vi får se ut med 31 potions och 13 mer måltider och sen så är det kört. Sen måste vi crafta lite. Det där efter 9. Det är bara om 10 timmar. På eftermiddagen. Ja, nej, jag ska stanna där för en natt. Jag ska fan försöka vara på så jag kan göra det där raidet eller riga. Om man ens blivit tagen till det. Det var nog inte så, det var ju glest det där. Det är 4 platser där, men det är ju 4 grupper kvar. Det är 2 stycken. Så jo, vi skulle kunna fylla allting. Det borde kunna få plats här. Jo, det måste vara så gott. Vi ses imorgon. För att